Linda har två sparkonton med samma räntesats. För att bestämma räntesatsens storlek löser Linda ekvationen 3000 x upphöjt till 2. Och därmed 5000 x är lika med 8784,7. Det var lite konstigt. Bestäm förändringsfaktorn. Det är den som vi skulle leta efter. Sen vi skulle också bestämma räntesatsen. Okay? Vi löser ekvationen helt enkelt, betyder det. Så om jag skulle dividera alla termer med 3000. Så har jag x upphöjt till 2. Och därmed 5 tredjedelar x. Jag vill inte skriva det i decimal. Därför är det inte exakt. Det ser ut som 8. Tredjedelar x är lika med. Då blir det 8784,7 dividerat med 3000. Ja, det är inte exakt heller. Så om jag ska dividera med 1000 där. Så har jag 8,7847 genom 3. Okej. Okay. Nu då. Då har vi. Och sen om vi subtraherar båda led med den här. Så blir det den här av vår ekvation x upphöjt till 2. Och där är 5 tredjedelar x. Subtraherar med 8,7847 genom 3. Är lika med 0. Så PQ-formel har vi x är lika med 5 genom 3. Dividerar med 2. Alltså vi har negativ där. Plus minus ruten ur. 5 genom 3. Dividerar med 2. I kvadrat. Så det är även negativ. 8,7847 genom 3. Okej. Okay. Så har vi. Om ni. Kommer ihåg i ettan kanske, matte 1a eller matte 1b, så har vi 5 tredjedelar genom 2, betyder att vi har 5 tredjedelar multiplicerat med 1/2. Alltså, vi har ju nämnaren på den här som är 1. Så sen byter vi platsen så blir det 1/2. Så det blir negativ 5 sjättedelar plus minus roten ur. Då har vi 5 sjättedelar också i kvadrat. Så om vi har 5 sjättedelar och tar vi kvadraten till den så får vi 25. 30 sjättedelar. Och det blir plus då. 8,7847 genom 3. Så om vi multiplicerar den här med 12. Därför måste jag ha 36 så vi måste multiplicerar med 12 så får vi negativ 5 sjättedelar plus minus roten ur. Så har jag 25 plus 8,7847 multiplicerar med 12 så får jag 130,4164 genom 36. Så får vi negativ 5 sjättedelar plus minus roten ur av den då som vi har fått innan. Roten ur 130,4146. Så får vi 11,42 genom 6. 11,42 genom 6. Så vårt x nu, vi koncentrerar bara för det positiva. Så har vi x är lika med 11, negativ 5, plus 11,42. Eller kanske jag vill ha 3 decimaler just nu. Kanske det bättre. Här också. Jag måste 1,9,9. 4 decimaler. 1,9,9.
genom 6 så har vi vårt x är minus 5 där, dividerar med 6, så har vi 1,06998 eller ungefär 1,07. Så förändringsfaktor är 1,07. Räntesatsen måste vara, här är det, 7%. Och det var väldigt hög räntesats.